change no fucking flows, oh. Bitch, I make it rain, shower. You did that. They want to know a thing about you. You still that. Tjensamans, Vidvi här och tillbaka med en ny video. Idag så har jag tänkt att göra en infovideo som det typ alltid kommer upp, alltså jag vet inte varför, men ja. Idag har jag tänkt att säga att Clifton, bygget och allt går svinbra. Vi har bara kvar Faction och Hub och lite av KitPP, men jag tror att det lär ju vara klart när vi väl, när jag väl laddar upp den här videon. Sen så kommer det komma upp en Bad Wars-video, redigerad av Vic, som förra Bad Wars-videon sa fett rolig, så jag är fett taggad på det här, jag hoppas också att ni är det. Så, jag tror att den kommer imorgon till mig. Jag är inte helt säker, men jag blir i alla fall beredd. Och det är många som undrar säkert varför det bara heter Vidvi på YouTube numera. Det är bara för att, alltså... Man kan säga att Ville hoppa av, men man kan inte säga att han gjorde det här för att ja, vi har ju fått en CS-kanal tillsammans, så vi är inte arga på varandra. Fast jag tror inte att vi är, ja, vi är inte så jättehyped längre i alla fall. Inte när vi snackar och sånt, tror jag inte i alla fall. det är bara cringe, men ja. Han har typ tappat motivationen för Minecraft och sånt. Och jag frågade honom om han vill streama, men han bara nej, jag kan inte, och sen så här, så han sagt att han inte, att han har tappat motivation till Minecraft. Och då tänker jag att ja, då är det lika bra att ta kanalen själv helt enkelt. Så ja, men jag ska i alla fall börja redigera bra och sånt. Så ja, så tror jag det blir nice i alla fall. Alltså Clift, ja, alltså jag kan inte bestämt något star, eller vet ni, datum till när jag Clifton öppnar än. Fast det kommer jag kunna göra så väldigt snart, som sagt, för det är bara Factions och Hub kvar. Hub har vi kommit hyfsat långt med också. Fast Faction kommer ta väldigt lång tid, det vet jag. Här ser ni lite av toppstatsen här på KitPP:n. Så det är nice. Det var allt i alla fall jag hade tänkt säga för denna videon. Som var en liten infovideo så oftast brukar jag släppa nästan hela tiden, jag vet. Men ni får stå ut med dem. För det är det så viktigt som brukar vara i dem, annars laddar jag inte upp dem oftast. Så ja, vi ses inte i nästa avsnitt. Hejdå!